1148. Vilket värre har talet k om? Där a först nu då. F av x är lika med kx plus 3. Och f av 4 är lika med 5. Så ska vi ta först f av 4. Sen skulle det vara lika med 5. Så har vi k. Multiplicerar med 4. Adderar vi med 3. Är lika med 5. Där har vi 4k. Adderar med 3. Är lika med 5. Subtraherar vi med 3. Subtraherar vi med 3. Så har vi 0 där. Så har vi 4k. Är lika med 2. Då är där vi med 4. Ekvations lösning. Följer jag det nu. Så har vi k. Är lika med 1/2. Det är vår k. Då fortsätter vi i b. Det är jättebra om ni pausar innan ni tittar. Egentligen. Okej. G av x är g av negativ 2. Är lika med 8. Så har vi x. Vår x är negativ 2. Så 2 multiplicerar med negativ 2 i kvadrat. Subtraherar vi med 3. Multiplicerar med negativ 2. Adderar vi med k. Är lika med 8 ska det vara. Enligt kraven då. Så har vi 2. Multiplicerar med 4. Negativ 2 upphöjt till 2 är 4. Sen vi har negativ och negativ. Det blir positiv 6. Adderar vi med k. Är lika med 8. Så har vi 8. Adderar vi med 6. Adderar vi med k. Är lika med 8. Så har vi 14. Adderar vi med k. Är lika med 8. Så har vi negativ. Subtraherar vi med 14. Subtraherar vi med 14 båda led. Det blir 0. Så k är lika med negativ 6. Så har vi hittat k i. BFA och B nu då.